Välkommen till Leksaksvets kanal. Idag vi har en snö, titta. Och vem är här? Babblarna. Dodo. Bibi. Didi. Dada. Bubu. Och Baba. Titta! Idag babblarna ska leka med snö. Vi ska gömma sig. Och titta! Ingen här. Åh, ska vi... Nu vi ska leka kurragömma i snön. Ska vi börja titta var de? Här, titta var de? Bibi, hej. Var här? Ba. Jättebra. Var med här? Didi. Och här, vad här? Dada. Och här, Dodo. Vem som kvar? Ja, precis, det är Bubu. Bubu. Så bra. Titta, alla är snö. Gulligt. Åh, vi ska leka med snö. Det är för dig, Dada. Okej, Didi, jag ska också leka med snö med dig. Åh, nej, Bibi, kom. Okej, då jag ska leka med Baba. Okej, då. Bubu, det är för dig. Åh, nej. Jag ska leka med Dodo. Jättebra. Så rolig. Är det kallt? Nej, när jag leker jag känner inte att det är kallt. Det är jättevacker här. Så, nu ska vi se. Ska vi åka pulka? Ja, vi ska åka pulka nu. Okej, nu kör vi. Надо ска ока пурка.
Du ska åka pulka. Du ska åka pulka. Varулик. Иди скаука пулька. Иди скаука пулька. О. Бубу скаука пулька.